Stort grattis till A-lagskontraktet, Vilgot. Hur känns det? Ja, tack så mycket. Det känns jättebra verkligen. Det är någonting som man har drömt om väldigt länge. Speciellt när man börjar klubben. Och så som när man kommer från Viken så är det verkligen en grej man vill. Alltså verkligen vill. Så verkligen nöjd. Berätta lite om din fotbollsresa. Var började den och när visste du att du ville satsa på fotbollen helhjärtat? Ja, jag började ju då i Vikens IK och har spelat där. Det är inte helt så länge, men jag började här 2019 har jag för mig. Och jag började i Viken när jag var 3-4 år där. Och sen dess har jag ju alltid velat bli fotbollsproffs och alltid älskat att spela fotboll, titta på fotboll på tv hela tiden och så vidare. Så nej, men när jag kom hit och tog steget hit så visste jag att det är det enda jag vill liksom. Och så har jag bara kämpat fullhjärtat för det liksom hela livet. Var Helsingborgs IF ett självklart val för dig? Ja, det skulle jag säga. Speciellt när man då kommer från Viken så är ju detta storlaget liksom i alltså närområdet. Så absolut, det är ju absolut det självklara valet. Har du någon du har klickat lite extra med nu i laget när du har gått upp? Ja, det finns ju några steg. Vi har ju ganska många unga där uppe som både har spelat med och så vidare. Men sen tar Ali såklart hur god som helst. Alltid varm och hälsar en välkommen och så vidare. Så absolut tar Ali en som är verkligen en som tar hand om mig. Vilka är dina styrkor på planen? Jag skulle säga att jag är en ganska teknisk spelare. Gillar att ha boll. Spelar på innermittfältet eller ytter. Nej, men teknisk. Gillar att ha boll. Ganska bra spelförståelse. Hyfsat löpstark. Så det är väl det jag skulle säga. Hur ska du jobba framåt nu? Nu är det bara kämpa på så mycket som möjligt. Komma in i gruppen så bra som möjligt också. Jag håller på att kämpa i gymmet för att bygga upp lite muskler. Lite mindre än alla andra, men bara kämpa på med fotbollen och bara komma in i gänget och hitta en liksom, vad säger man, confidence. Så ja. Stort grattis igen och lycka till. Tack så mycket.